Vad tar du med dig från samtalet här om egenanställningar och schyssta villkor för den som är egenanställd? Egenanställning som har poppat upp som en företeelse på arbetsmarknaden är ju, tror jag, ett av många exempel som kommer dyka upp i en föränderlig arbetsmarknad som drivs inte minst av digitaliseringen. Och det som är det viktiga, alltså det kan ju komma dyka upp nya sätt att organisera och förmedla arbete och som bygger på affärsmodeller. Men om de är hållbara över tid, det får ju visa sig. Mm. Och det som är viktigt för oss ur ett fackligt perspektiv är ju att sätt och idéer som dyker upp som vill utnyttja svaga regleringar och på det sättet kanske kunna dumpa villkor. Det är ju affärsmodeller som vi inte vill bidra till att de blir varaktiga. Men det kan finnas också nya sätt att jobba. Det här skulle kunna vara ett, men vi måste se till att det också bygger på schyssta villkor och som ger de som utför arbete ett utvecklande och hållbart arbetsliv. Mm. Bemanningsföretagen sträckte ut en tydlig hand här till egenanställdas organisation. Är det någonting som skulle vara bra ur ert perspektiv om egenanställningar, om de blev en del av Almega? Rent strukturellt så är ju såklart vår relation till bemanningsföretagen något helt annat och något helt etablerat. Där har vi kollektivavtal sedan många, många år tillbaka. Mm. Vi har under många år jobbat med att utveckla avtalen och på det sättet fått villkor som gör att man som anställd i bemanningsföretag i grunden har det så att säga, bättre än om man är en otrygg visstidsanställd på arbetsmarknaden. Mm. Så i det perspektivet så är ju dit vi har nått med bemanningsföretagen bättre än där vi står idag med egenanställningsföretagen. Mm. På slutet fick ni frågan huruvida det här kommer växa eller inte. Vad tror du om det avslutningsvis? Det jag är säker på är att allt mer arbete på framtidens arbetsmarknad kommer utföras i andra former än den traditionella anställningen. Redan idag är det en allt större del och jag tror att det kommer växa. Mm. Hur mycket av det arbetet kommer utföras i form av det som kallas egenanställningsföretag, det vet inte jag. Det får framtiden utvisa. Men det kan vara så. Om det är så att de bygger en varaktig affärsmodell som bygger på ett effektivt sätt att förmedla arbete men som inte bidrar till att dumpa villkor och ersättningar för de anställda, för då tror jag då är det inte en hållbar modell. Bra, tack.